Tänk såhär, jag har aldrig fått en kniv i CS. Nej, nej, va? Nej, va, va? Va? Nej, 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 nej. Va, va, nej, va, va, nej. Tjena. Ja. Nej. Ja, hej, ja. Oh, ja, ey, ja, oh, oh. Sampe in the house, ja. Sampe lägger, that's right, ja. Sampe 100k subs, ja. Sampe är på toppen, ja. Falken är på botten, ja. Trapper of the century, ja. Lägger i chatten, ja. Det här var allt för mig, ja. Sampe? Ja? Du vet den här DreamHack Summer-videon? Vilken då? 2017. Insta-fanet. Vad sa du? Ja. Det är min lilla syster. Den här bebisen? Ja. Jag träffade den nu i nya videon också ju. Men det, är inte, det var inte samma. Vänta, vänta. Jag måste bara ta en emellan. Okej, okay. Sjungande ölkör. När du råstar hey, av en bara snacka. Du bäst du borde backa. Du manipulerar. För när du släppte dina Jukiboy videos var det menat att vara kritisk. Han hör inte oss. Han hör inte oss. Han hör inte oss. Som alla dina kylskolleger. Vänster, titta höger. Ja, det var... Var det allt? Hallå? Nej! Bra jobbat! Tjena! Hallå, hallå! Hej, övade du lite? Hallå? Övade du lite där? Ja. Det var fan skitcringe! Där jag kan glömma allt du lämnat mig. Fan vad jag är taggad, jag är så jävla taggad. Alltså det här live är 27 minuter, redan öppnat. Fucking rare. Ja! Nej! Vad heter? Nej! Nej nu då! Nu då! Ah! Nej! Va? Va? Nej! Nej jag orkar inte! Nej! Nej! Så jag kommer ta lite break med det här, några veckor nu, så kommer jag beadda er på Snapchat snart igen. Ja! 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 Kom igen då! Nej! Nej! Vänta! Är de här bra? Nej, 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 nej! Åh! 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 Nej! Vad fan! Det kommer du bli kännas alltså. Nej! Ja! Kniv! Kniv! Nej! Nej! Ja! Alltså ditt jävla... Nej, nej, inte den! Inte den! Nej, 5-400. Åh, kniv! Kniv! Nej, inte den! Så, nej, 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 nej! Kniv igen! Nej, vad sketen! Nej, vad sketen! Alltså, hur tur har du? Alltså, åh! Men det är bara jag så att de får swisha, skriva om vad de ska göra. NEJ! KNIV! VA? VA? AH! AH! Jag driver inte! Jag driver inte! Jag orkar inte! NEJ! NEJ! Vänta! NEJ! FUCK! FUCK! Jag smokar långa. Oh, nej, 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 nej,
Ja, nu fick jag. Det var delay alltså. Anton? Anton? Vad? Du är väl... Har du privat profil? Nej! Jag blev lite skammad! VAD?! 5000 kronor swish! VAD?! Nej! Nej! VAD?! Kolla i cammen! På streamen! Nej, vad fan, jag är inte inne på din stream! Men vad fan gör du? Alltså, jag har massa pengar över just nu, så jag tänkte jag kan bara skicka över. Nej, fan, vad sjukt! Alltså, jag har aldrig fått så mycket donation, alltså. Alltså, du är sjuk. Hur gammal är du, om man får fråga? All right. Alltså, jävla vad du är sjuk. Åh, fy fan vad sjukt. Alltså, på riktigt. Ja, jag var så jävla, jag var inte beredd på det alls. Kasta av VPN. Alltså, knulla. Tjena, ingen, ja men fy fan, hej då. Alltså jag disconnectar och jag tar jättegärna ban. Jag tar ban, jag borde ta ban. Ska jag ta ban, skriv jag nej i chatten. För det var det sämsta jag bland det sämsta gjort i hela min Counter-Strike Global Offensive historia. För Sampel lägger till sig kung. Axbom brorsan, du är också tung. Kids på talangjakt, för fan vad flöm. Äger de alla, jag känner mig döm. Nu är jag här, tar över scenen. Sampel, jag vet du har 30 mellan benen. Tills du har 10 och vi alla vet det. Axbom, ett monster där nere. Ta det lugn brorsan, snälla jag ber dig. Two plus two is four. Minus one, that's your good match. Every day months on the block. Smoke me, see your girl in the park. That girl's a cuss. When I think about quack quack quack, you mad with ducking. All time Asni, my brother, he's got a pumpy. All time my man, he's got a frisbee. A trap, trap, trap. I tell a man's not hot.